Dags då att avgöra KG Batmax minne 2018. De är på väg ur svängen, 100 meter kvar till start. Starten har gått i KG Batmax minne 2018. Det börjar illa för 10 David Jones Sisu som galopperar, galopp för 4 Sir Henry P. Hill. Då har vi där framme i tätpositionen. Vi strax är på väg ur den första svängen. Nummer 5, La Diva Rossi, som är pigg värre i täten. Där bakom nummer 8, Thorn Brick. Sedan följer ett Ranch Pop-up. Där bakom sedan finns favoriten i loppet 3, Lord Flax. Vi kommer till 500 meter, 07,7. Och då är 5, La Diva Rossi, väldigt pigg i ledningen, 1500 meter ifrån mål. Favoriten i loppet alltså som fjärde häst, först i andra spår, får en tung väg just nu. Där bakom finns också 7 Guteband. Följd av nummer 2 Magic Happen som nu får tredje par utvändigt. Där invändigt läge sedan för 11 Cantona America, följd av 12 All Away GT. Där har vi ställningarna i KG Batmax minne 2018. 07,7 första 5. Vad stannar klockan på när vi kommer till 1000 meter? Och det har gått undan. 1:10,1. Och då har vi varvet kvar till mål. Uttar nummer 1, Ranch Pop-up, sökt sig som första i andra spår, andra ytter till Lord Flax. Attacken kommer ner från kön från 2, Magic Happens. Längre ner i kön också, sist utvändigt just nu. 12 All Away GT i spåren där bakom. Provar också 9 Thumping Fishy. De har fortsatt en bra bit fram till ledande och anförande. Linda Pulkinen leder bakom 5, La Diva Rossi som alltjämt är pigg i ledningen. 8 Thorn Brick finns i ryggen. Först utvändigt jobbar nummer 1, Ranch Pop-up, här inför slutsvängen. Där bakom sedan på innerspår utan lucka också som 3, 11 Cantona America. I andra spår som 2 finns 3 Lord Flax. Nu minskar avståndet för nummer 5, La Diva Rossi, som har varit pigg hela vägen, har kommit upp till 1500 meter på 10,8. I kön, från kön provar 2 Magic Happens, utsöker sig 3 Lord Flax, men 5 La Diva Rossi håller alltjämt stången. Där bakom kommer nu luckan för nummer 8 Thorn Brick. Invändigt letar också 11 Cantona America fritt, men det är 5 La Diva Rossi. Nu kommer 3 Lord Flax upp på utsidan här i tredje spår. 3 Lord Flax är på väg upp på utsidan och är väl på väg att avgöra, även om 5 La Diva Rossi stretar emot invändigt. 5 eller 3 den sista biten in mot mål, det knallåt! Det är hennes tredje lopp som hon kör i år, Linda Pulkinen. Och hon vinner KG Bertmarks minne 2018 med din egen tränade La Diva Rossi. Hoppas att vi får henne hit till vinnarcirkeln också, så vi får höra känslorna av att ha vunnit ett lopp som KG Bertmarks minne. Och visst ska hon ha applåder på väg fram till vinnarcirkeln. Först lite prisutdelning. Ett oerhört ståtligt vandringspris i KG Bertmarks minne. Och det är både delägare och en hel fanclub på plats att gratulera. Kom Linda. Ja, nu får du beskriva känslan att vinna KG Bertmarks minne 2018. Ja, det är så mycket känslor. Jag vet inte vart det ska börja någonstans. Åh, herregud. Men bara få sitta bakom en sån här häst och känna farten. Det är som adrenalinpump, så det är helt obeskrivligt. Och vilken fart det var också. Ja, det vart ju lite väl över pace kanske. Jag vart ju rejält orolig när jag såg tiderna på mellanvarven här. Men
Hon höll ju som aldrig förr. Vad funderade du? Funderade du på att försöka lugna eller var det bara att försöka inte öka så att säga? Eller hur tänkte du kring tempot? Ja, jag försökte ju dämpa så mycket jag kunde, men å andra sidan blev jag inte bråk för mycket med henne. Hon är ju stark och inte speedy, så att skulle jag ha en chans så var det ju liksom att hålla någorlunda tufft tempo. Inte riktigt så tufft hade jag ju räknat med då. Men det var ledningen du hade siktat på? Absolut, och jag visste ju att det fanns flera kandidater dit, men jag visste att min häst kan öppna snabbt, så det är min chans idag. Det verkar ju gå hem. Och det här har ju kallats amatörernas elitlopp. Hur prestigefullt är det för dig att vinna en sån här seger? Ja, det är det absolut största jag någonsin varit med om. Det är helt fantastiskt. Det här handlar om V75 också. Hur många V75-segrar hade du sen tidigare? Alltså jag har ju egentligen ingen egen. Jag och min morfar tog ju en på Åring med våran häst 2000 tror jag det var senast. Sen har jag väl varit bäst tvåa på V75 fram till dess. Och nu har du, i år har du, det här var ditt tredje lopp som du kör. Berätta att du har varit ifrån lite. Ja, jag har varit mammaledig och lämnat ifrån mig hästar och så. Så att jag har ju pausat rätt rejält och sen så tänkte jag... Formen var lite svackig så att jag tänkte att prova att ta hem och testa och träna lite själv. Släpp på sommarbete har hon gått och så att jag tänkte att tusan jag provar och ser om jag får lite fart. Och det verkar ju som det har lyckats med. Ja, hur har arbetet varit med Ladiva Rossi? Jag har ju köpte henne som en månad gammal och sen har jag tränat upp henne som unghäst. Och jag har aldrig haft en så fin unghäst i träning någonsin. Så jag kände ju att håller det här så kommer det bli en kanon. Men jag trodde inte riktigt att det skulle vara... Så här bra. Ja, vad betyder det bara just att vinna loppet med just den här hästen då? Ja, det är ju min bebis. Så att det är klart att det är ju, jag är en stolt mamma idag. Njut så mycket av den här segern och stort grattis. Tusen tack. Linda Pulkinen, alltså Ladiva Rossi. Det är KG Bertmarks minne 2018. Det handlar om de vann loppet. De ledde loppet hela vägen igenom även om det blev stenhårt i mål.